Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar! Det är Adrian här med en ny serie där jag testar olika spel. Typ gratis spel eller bara indiespel. Lite annorlunda spel helt enkelt. Just nu så vet jag inte vad den här serien ska heta, men det ser ju ni nu. Ni tittar ju på videon. Ni vet ju vad den heter vid det här laget. Och jag tänkte anledningen till att det blir en ny serie, det är för att jag har länge velat testa lite såna här grejer och inte riktigt fått plats med det på Dunderspelar. Så jag tänkte, hej, vi slänger ihop en liten ny serie så får vi se om det är någonting ni gillar. Jag tänkte göra det här några, jag tror det blir några onsdagar i rad, så ni får jättegärna kommentera vad ni tycker om det här och om det är någonting ni gillar. Idag så ska vi spela Iron Snout. Jag har kört det en gång förut och det är som ni ser en gris, en ferocious gris. Kolla bara på honom. Alltså kolla på honom. Han ser så snäll ut, men han är fucking beast. Han är blodtörstig. Någon typ av fightingspel. Finns gratis att hämta hem på Steam om man vill testa det själv. Jag tycker vi kör igång det. Jag körde en gång förut. Mitt highscore är 29. Och då undrar ni, 29 vadå för någonting? 29 vadå? Vad ska grisen göra? Jo, grisen ska fucking döda vargar. Så vi kör igång. Okej, come at me. Alltså, tål jävligt mycket den där. Jag älskar hur död i blicken de här vargarna är. Okej. Nej. Det roligaste, det är det här. Nej, vänta. Nej, fan. Här, vänta. Ja. Nej, okej. Åh, kom igen, kom igen. Ja. Hur fan. Alltså, nej, men nej, kom igen. Ja. Nej, vänta. Åh, nej. Jag har idéer om vad jag vill göra. Jag vill så här, ta deras köttyxor och kasta den på dem. Nej, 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 nej. Okej. Okay. Man vet att det är allvar när motorsågsvargen kommer. Kolla bara på dem. Fan. Kom igen, ta den där. Ja. Alltså, det känns som jag ligger i. Han fick den i ögat. Åh, skills. Skills to pay the bills. Vad händer nu? Vad händer nu? Forbidden love. Nej, 20. Vi måste köra igen. Vi måste köra igen. Det här är på tok för dåligt resultat. Vad står han och kittlar? Vad gör han för någonting? Står han och kittlar grisen? Okej, supergrisen. Nu kör vi. Uppercut. Spark, uppercut. Spark. Spark, uppercut. Spark, uppercut. Det kommer fler! Mussan, ta den där du. Var det där rödluvan en gång? Det här känns bra. Det här, åh, så duckar jag. Så sparkar jag. Herregud! Jag är född till att döda vargar som gris. Det där är min favorit. För jag hoppar in på en stylta. Alltså, kom igen. Det här går hur bra som helst just nu. Kom igen. Jag känner mig som Steven Seagal. Steven Seagal mode activated! Det var en fucking motorsåg. Nej, okej, okay, förlåt. Förlåt, mamma. Jag lät honom hoppa på mig. Åh, han har den i ansiktet. Vad händer? Alltså, nu är jag beast. Jag är en beast nu. Nu är jag officiellt en beast. Ducka, han får den i ansiktet. Spark, spark, slag, spark, spark. Okej, okay. Den där. Jag vet att det är jättebilligt spel, men när jag börjar sätta de här jävla köttyxorna i huvudet på vargarna, då blir jag glad. Jag kan inte hjälpa det. Jag blir glad då. Han tappade huvudet. Han tappade huvudet. Nu händer det grejer. Nu händer det grejer. Okej, jag vill inte dö. Jag vill inte dö nu. Kom igen. Mitt rekord är 29. Snälla, låt mig ta mitt rekord. Nu ballar ur. Det ballar ur. Nej, det går varg på raket. Kom igen. Inte en liten nu. Jag har inte tid. Åh, det här är mitt rekord. Det är nytt rekord. Alltså, fuck. Kom igen, bara alla vänligen dö. Andas, ducka. Kom igen, slåss. Det är mitt enda uppmuntrande grej att säga nu, det är slåss. Kom igen. Fucking, där, bara på dem. Nej, jag hoppar upp i den. 42. Det är ju skitbra ju. Steven Seagal mode. Steven Seagal.
Okej. Vi tar bort Steven Seagal, men jag känner mig begränsad. Han, Steven Seagal, det enda han gör är ju bara att stå och ta grepp och sånt där. Jag vill ju mer vara lite så här. Flyk, oppa, jag mår bra när det känns som att jag får in, som att jag vet vad jag gör. Vilket är kanske en gång var tionde minut i det här spelet. Så mår jag bra. Motorsågs Morgan heter det. Grejen att det här spelet är så stressigt. Just nu är det hanterbart. Nu kommer det ju bara lite då och då. Okej, kom igen då, kom igen då. Här får ni varsin i högat. Kan det bli nytt rekord? Kan det bli nytt? Kan det bli nytt rekord? Vad hade jag? 43, 44. Åh, fuck shit up. Jag fuckar upp skit. Det här är nytt rekord, det här måste vara nytt rekord. Nej. Låt mig, nej. 47, det där är nytt rekord. Det där är mitt nya rekord. Det måste det vara, jag kommer inte ihåg den förra. Woo! Där hade ni Iron Snout. Som det är, som sagt, så finns det gratis på Steam om man vill testa det själv. Faktiskt roligare än vad jag trodde det var. Det är väldigt, det kommer ju vara väldigt simpla spel, väldigt ibland ganska dumma spel som jag kör på den här serien som jag ska testa här. Så det här är ju ett typiskt sånt här spel. Och vill ni tipsa om något spel som till exempel är gratis på Steam, eller något spel som skulle passa för mig att testa i de här, på de här onsdagarna framöver, kanske göra 5 avsnitt och se vad ni tycker om det. Jag vet inte hur många det blir. Men kom gärna med tips på gratis spel, lite dumma spel, jag vet inte. Så kanske jag testar dem. För det här var rätt kul faktiskt. Så syns vi igen nästa onsdag. Toodles!